Jag heter Christer Henriksson och nu kommer appen Dr. Glass promenad. Och det innebär att du kan gå med Dr. Glass i alla de historiska miljöer han beskriver i boken eller i dramat. Vi börjar här vid Bondeska palatset, ut på Skeppsholmen, avslutar vid Klara kyrka. Det tar ungefär 1,5 timme. Beroende på hur fort eller hur långsamt man går. Och det är garanterat coronasäkert. Ja, hänger du med? Jag börjar nu.